nu bara, åh, skönt att vara hemma, alltså. Spela lite tv-spel och fan också! Uh-oh. Nej, åh! Ja, men ungefär, nej! Oj, hej hej! Oj, jag fick han. Hi. Hey, team. Hello. Is the real Kenzo? Yeah, dude. Dude, I am super rusty. I haven't played this game anymore. Yo! Yo! I actually thought you were fake. I'm sorry. Hon vill ju ha dig, Kenzo, alltså. Passa på nu. Yo, Kenzo wants to know if you are a single cutie baya. Fixa brudar åt Kenzo. I mean, who needs a boyfriend when it can get f***ing Overwatch every single day? Hey! Kenzo, här har du din nya tjej. Okay, so, can you guys come up to me? I'm standing here. I will matrimony you in holy matrimony, okay? Kenzo, come. I hereby make you wife and man. Kiss. Is that it? Yeah, that's it. You guys are married now. Oh shit! Okay, nu är ni gifta, Kenzo. Hur känns det? Första frågan som en gift man. Nej, kan man skilja sig? Ja, det går bra att annullera det, som man kan kalla det. Om man ångrar sig, liksom. Det är helt okej. There's a whole team up here. There's a ball mercy and dude behind you guys. Oj, de var ju verkligen nära. Åh, oh, Kenzo! Nice, let's go. Yeah. Kenzo, vilken gud där. Popping out. Alltså, jag blir så importerad när jag har DPS som faktiskt dödar någonting. Jag har haft riktig bajs otur med mina DPSare, så att nu känns det som att jag äntligen får dig. Jag är svinrusty, så borde jag egentligen sätta fler skott, men... Du behöver inte vara blyg nu. Du behöver inte vara blyg för oss. Du behöver inte vara blyg. Okay, so have you guys consummated your marriage yet? I'm just... thank you. Simpsons wanted to kill me. Yeah. Oh! Mercy! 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 Mm. Jag använder min hop. Jag gör ingenting, Kenzo, bara så jag vet, alltså. Det är lugnt. Jag gör aldrig någon lätt. Men vad, nu undrar jag egentligen, vad... Reason no shit. Hur gammal är du egentligen nu? Du är måndag lätt. Det är hemligt för folk online. Är du det? Ja. Nej. Du får säga det så blipar vi det sen. Får blipa det. Ja, exakt. Vi blipar det. Blipar det ska du säga. Ja, men det är så här... Jag menar, alltså... Adress... Efternamn, ålder, allt är privat. Man vet aldrig hur vi får folk online, liksom. Nej, exakt. Men det jag tycker är... Alltså, jag har ju alltid typ haft... Eftersom att jag började... Och jag var ju dum. Jag hade ju mitt nummer publik när jag började göra YouTube-videos, alltså. Och så sen var jag med i någon sån här tidningsartikel. Och jävla vad det ringde i min telefon. Alltså, herregud. Det var det dummaste, alltså. Ja, det är just därför, liksom. Och sen är ju... Man vet aldrig om de kommer besöka ens dörr som man bråkar med online heller. Nej, exakt. Ja, men det var så här, jag tycker så här, jag klarar av att någon ringer och så här, dryg typ och sånt. Men det var ju, jag tyckte det var så hemskt när de började ringa typ min mormor som heter samma i efternamn typ så här. Jag bara, men hallå. Min mormor har inte valt det här liksom. In behind. Nu börjar jag vakna till nu, Kenzo Benzo. Kanske inte ska kalla dig Kenzo Benzo förresten. Is he resting right side? Oh. Shit! Vi vinner. Kill that fucking ball. Oh, jobba. Press on recall. Huge. Nej, gud vad jag missar hooks här. Nej! Nej. Ska vi förlora den här? Bara för att... Jag tycker ändå det... Det känns bättre att det blir en lång match. Jag ville inte ens vinna, egentligen, alltså. Ja, du säger så. Ja, alltså. Nej, shit. Jag kommer ihåg en gång så ringde någon... Alltså, det här är ju 10 år sedan som vi snackar om nu. Så ringde någon och sa... De ringde från Stadium.
att de hade skulle fixa spons. Så jag fattade ju att det var något jävla så skumt. Jag bara, vem är det som ringer typ? För jag, man var ju dum, man var ju blåögd liksom. Och så förstod jag ganska snabbt att det var liksom ett prank caller. Jag ska försöka hooka Senjatan. Nej. Pulling. I killed the Zen right there. Vincent, one. I guess. Meh. Rest of the island, fall behind. Nice! Trace and Bold just C9 to get to it. Alltså, tur att du är med. Om jag ska ladda upp det här på YouTube kanske får jag spela som en kratta. Det är ganska märkligt att spela med någon. För annars är det så här, alltså typ varenda match är det någon som säger real tapes typ. Det är en väldigt skönt att det är, de säger real Kenzo nu tycker jag. Det känns bra. Då är det inte, namnet, då... Jag fick ju namnet The Real Kenzo för jag körde ju med Vixstar förut och alla sa is that the real Vixstar? Och så då började jag säga I'm the real Kenzo och då fick jag namnet The Real Kenzo. Jaha, så... Skämt. Ja, så för jag har trott att någon annan hette Kenzo och att du la till The Real för att ja, men det, du det passade också för det, för det finns ju två andra YouTubers som också heter Kenzo. Ja, det gör de det. Är typ, ja, de är typ 100k subs eller någonting och de var ju större än mig förut så. Ja, ja, men nu är ju du The Real Kenzo. Så precis. Borde man inte fråga då egentligen? Are you the real real Kenzo? Det gör folk. Så borde man egentligen skriva. Folk skriver faktiskt sådär. Ja. Det förstår jag. Nu har jag knäckt koden, alltså. Men jag blir så förvånad över att folk tror så här, bara, men hur många liksom fake-nickare finns det där ute egentligen, alltså? Jag har ju träffat på någon där. Ja. I och för sig. Det är minst 100 personer. Nej, nu missar jag mig. Jag missar mig hookyggen. The real cancer, the fake cancer. Ja. Not the real cancer. One kilo. Jim still behind. He's waiting. Kinda real Kenzo. Nästan riktiga Kenzo. Ett konstigt heter actually Kenzo också för allt annat på taget. Ja, exakt. Nu ska jag sluta med så dumma hooks här bara för att jag blir så starstruck av riktiga, riktiga Kenzo. Ball killable. Nice one, Mora. Ball is one! Oh my lord. Vet du vad som är det svåraste stället att träffa när man spelar hog, tycker jag? Nej, gubbarna är precis nära. Liksom. Du means west side. I'm with you, dude. Man är så tjock, den är väldigt stor. Wait. Oh. He's back. Ball is on high ground, Budo. Pulling Mercy. Oh, I'm slapping. I'm need heals. Oh, thank you. I need heals. Do more. No! I need heals. Kenzo's girlfriend, rest me. Wife, I mean. Kenzo, kan du säga åt din fru och resten? Wait, this is... I can't res, this is holdable. I'm sorry. Ja, det var ju så snällt. You have no tanks. Yes, we should be okay. And a nonade? La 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 la. Da. Nej, det bästa du har gjort och det värsta för mig, Kensan, det är ju när du sa att du gick på Uber Eats, där jag bodde i alla fall, kan jag säga. Och jag... Det har förstört mig. Grejerna är ju, det är inte så jättemycket pengar, men pengarna försvinner man äter det flera gånger per dag. Ja, exakt. Alltså, så här, nu låter det som jag har gjort jättemycket, men det är också så här. Ibland så behöver man ha tid till annat också. Mm. Alltså, man kanske vill ha tid till att liksom spela, då är det gött. Det är så himla nice att bara kunna beställa, tycker jag. Då är man värd det, tycker jag. Men jag känner att jag är lat när jag inte orkar typ diska eller fixa till köket. Alltså, handlat med mat eller någonting så beställer jag på Uber Eats. Ja, det är ju, alltså, det är ju, men det är gott. Jag tror att jag ska Uber Eats idag, alltså jag är inte sponsrad Uber Eats. Men, borde du bli? Kontakta dem. Alltså, om det är någon grej som jag borde verkligen ringa och fråga om jag kan få bli sponsrad, ringa, men hör av mig, så är det ju dem. Tänk dig vilket lyx, alltså. De som är sponsrade, ja. Gotcha. Folk i USA har ju Uber Eats som sponsor. Dims at the bottom. Yeah, with Winston. Du har det i Sverige också, tycker jag. Ja, alltså... Ball is super low, top right. Definitivt, så borde det ju finnas, liksom. Nej. Åh, vi kommer ju kunna, kanske kunna full hold dem. Nu har jag steppat upp mitt här. Det har blivit lite bättre nu, i alla fall. Nice. Jag stod Mercy in back. Nej, han dödade han. Very nice, very nice. Alltså...
Vi kan tänka bara ha en kod. Bara använd tapes-koden. Där. Det kanske man kan. Oh, wait, wait a second. Tell me when you can pull them, okay? Do me one side again. Sigma on the left. Oh, it's behind us. Play HP, so I can't go for a res here. I have hook. Hook low. No! Cancel's girlfriend, rest me! Need some help with the doom. No! Nej! Cancel's flickvän Dova! Oh my god! Ja, det var tur ändå. Det var ändå bra spelat av oss, tycker jag. Bra spelat. High five. Kenzo stream. When is the next stream, dude? När är din nästa stream? Wait. At the end of your last video, you said that you like probably will be live on Twitch. Yeah, when I stop being lazy. That's a mood. We'll fight everyone. GG. Alltså, var det där play of the game? Alltså, va? Huge plays. Huge plays med Kenzo och hans nya fru. Vi tackar för oss. Ha det så bra.